Ainen når Strömberg. Han har Akpoveta i mitten. Letar efter Akpoveta! Och då är det 1-0 för Norrby. I den 11:e minuten. En ganska bra boll in. Så får de inte bort den Gaisarna och åker Akpoveta! Alski in. Ja, fin boll nu mot Mamar. Karim Mamar. Han får in den också till Saidi. Här är Akpoveta! Och då är det 2-0! Kastet. Ja, det går in i mitten där. Och så är Akpoveta där. 2 gånger om! Akpoveta! Han... Saidi nu. Ärlig löper i mitten. Ärlig visar sig. Akpoveta också! Han avslutar! Och gör 1-0! Och